sparkas undan av Kalabane. Han får en ny chans kanske för ett inspel då, utmanar mot Petrus Kocadag. Ja, gör det där riktigt bra. Dormas med ett inspelningsgräset och så försöker man spela tillbaka. Bollen är fortfarande i spel och det är kvitterat. Riktigt fint spelmål. Assist. Elias Dormas och mål. Calvin. Vasalund är väl samlad i försvaret. Dormas. Helt friställd. Gaboye tar skottet. Bra räddning från Engdahl, men den seglar in i målen då. 1-4. Tack och godnatt, säger Vasalund och Calvin. Mycket långa bollar nu för Vasalunds del att begära på Viktor Söderström. Gaboye då lägger en till boll till Söderström. Håller det till Gaboye så kommer ett jätteläge och gör mål för Vasalund. 1-0 för hemmalaget. Åsbrink och kompani läser det där. Dormas nu, Åsbrink bakom där. Fyller på luckan. Dormas hittar ut då. Så kommer möjligheten. Här kommer målet. Här kommer det. 1-0 för Vasalund. Oj, ja det hängde i luften. Ja visst. Knar in och här kommer 2-0 för Vasalund. Och minsann, är det tvåmålsskytt vi har? Ja. De gör det bra här ändå, Vasalund. Gaboye samspelar med Belander. Gaboye tar sig förbi och ja, titta, den letar sig in den där. Hur då? Vet vi inte riktigt, men vi vet att det står 4-1 nu när Calvin Gaboye. Dormas vill ha den. Dormas får den också. Dormas kan spela vidare till Gaboye. Gaboye får bollen ut till vänster. Finns några alternativ? Skottet kommer i mål! Vilket mål från Calvin Gaboye! 0-2 då. Det är synd, för Haninge har fått upp vart. Nu är det däremot en farlig kontring. Vad är det? 4-3? Ja då. Ja då, det är mål igen och nu får Gaboye göra sitt mål. Äntligen får han göra det. Han har haft väldigt många chanser och 4-0 kommer det här nu. Har ju hållit till här på Krillan under en ganska stor del av säsongen. Tanken var ju att den här matchen skulle ha spelats på Olympiastadion i Stockholm, men de håller på med renoveringar där och här kommer det första målet och det är ett mycket, mycket vackert mål. Signerat Calvin Gaboye. Thomas visar, här vill jag ha den, får den också där till Gaboye. Lite bakom, Ekvall får starta om lite lätt då igen, men ligger högt uppe när Gaboye springer iväg. Och Gaboye får tillbaka bollen och där kommer kvitteringen! Calvin Gaboye! En ben där som ser lite livsfarlig ut, men fortsatt spel säger domaren. Dormas på höger, kan man skapa något sista läge här då för Vasalunds del ut på höger. Dormas gör det där mycket skickligt. Dormas lägger en loop och det är ledning för Calvin Gaboyes lag Vasalund som har vänt nu. Men känns som Misevic är rätt på det där. Dormas, 30 minuter kvar, inlägget kommer. Vem är först om inte Calvin Gaboye som gör hattrick! Calvin Gaboye! Herman Silverfelt. Och nu är det omställningsläge för Vasalund som ser riktigt intressant ut. Ali mot Elias Dormas som kliver in bakom och här spelar han vidare och då har vi 1-0 för Vasalund. Mycket fint spelat. Elias Dormas till Calvin Gaboye som gör mål igen. Marigliano försöker ta sig förbi och ta sig fram på vänster sidan. Här är en boll i djupet för Gaboye. Calvin Gaboye. Gaboye! 2-0! Vasalund! Calvin Gaboye rullar in tvåan. Helt ren. Elias Dormas. Oj, herregud vilken passning till Måns Ekvall. Som lägger den framåt mot Gaboye. Vi har ett friläge! Och vi har 2-0 för bortalaget Vasalund. Calvin Gaboye gör
Säsongens 15:e mål för han.